För i tidens myndigheter fick agera med diskret. Det angick inte dessa jämt om folket lukta lite skämt. Om dessa hade magbesvär och fick ringa doktorn där. Han som hade jourmission, nej allt var helig diskretion. Då kom FRA, då kom FRA. Jo vad det är bra med FRA. Ja då kom FRA, då kom FRA. Jo vad det är bra med FRA. Jag ringer du till skum person, tar myndighet i starka don. De har ju rättigheter jämt, ja Svensson har dem riktigt skrämt. De kikar genom fönsterglas, har du mjölk till havrefras. Det kan vara hemlig kod som för spioner inte såg. Då kom FRA, då kom FRA. Jo vad det är bra med FRA. Ja då kom FRA, då kom FRA. Jo vad det är bra med FRA. Viktigt är med stark försvar. Vi har ju svenska stål kvar. Men på 40-tal var svensk soldat en feg person med fagert prat. Då hjälpte man ja tysken snäll för att inte få en riktig smäll. Det bästa vore strikt och lätt med övervakning rätt och slätt. Då kom FRA. Ja då kom FRA. Jo vad det är bra med FRA. Ja då kom FRA. Ja då kom FRA. Jo vad det är bra med FRA. För länge sedan i annat land skrevs en bok som verkar sann om bevakning jämt jag dygnet runt för att kolla att allt var strikt och sunt. 1984 Orwell kunde nog bedyra allt var poet och fiktion kunde bara ske i dikt och tron. Då kom FRA, då kom FRA. Jo vad det är bra med FRA. Ja då kom FRA, då kom FRA. Jo vad det är bra med FRA. Tolgfors inte fattar alls, han kliar ju med sin ministerhals. Ja varför folket gramse är det här, är självklart detta här. 2000-talet rått och kallt, det smakar bäst och lite salt. Följ nu västerns vita örn, taliban man ser i varje hörn. Då kom FRA, då kom FRA. Jo vad det är bra med FRA. Ja då kom FRA, då kom FRA. Jo vad det är bra med FRA. Vi kommer ifrån FRA, FRA, FRA. Vi kommer ifrån FRA, asked, askedam. Vi kommer ifrån FRA, FRA, FRA. Vi kommer ifrån FRA, asked, askedam.